så blir hon sittande i tystnaden. Hennes skratt dalar till golvet, ner i källan, ut i berggrunden här i landet i norr. TVn står död i hörnet och tystnaden är högre än rösterna som strömmat ur den. Flickan på äldreboendet på andra sidan gatan, hon som svarade när hon ringde innan hon tappade modet, har sagt att imorgon ska hon försöka hjälpa till med TVn om det går, kanske. Men nu är det kväll på väg till natt och tyst som i graven, tänker Elise. Och sitter nedsjunken i soffan. Jag är en säck som fallit ner i en grop, tänker hon. Jag kommer aldrig att komma ur denna soffa i min lilla sovalkov. Jag är framme vid ändhållplatsen. Det går inga fler bussar. Man har tagit ner skyltarna. Kvar är bara en vägkrök och ett ensamt träd hon sitter under. I väntan på Godot, tänker hon. Jag sitter vid samma vägkors. Så länge sedan det var hon bara på teater nu. På museum. Jag står inte ut längre. Lika bra att gå och lägga sig. Varför än stiga upp? Hon ser på morgonrocken hon haft på sig hela dagen. Res på dig, flicka, ut och gå! Plötsligt hör hon sin gamla pappas röst. Hon börjar gråta. Pappa, är det verkligen du? Upp nu, min flicka! Hans röst slår mot fönstren och tillbaka mot hennes ansikte. Hon grabbar tag i gaven på soffan och segdrar sig upp. Ut och gå, mitt i natten. Klart hon ska. Det är farligt ju. Ja, mycket farligt. Men du tänker gå? Jag tänker det. Du kan bli attackerad. Jag kan det. Bryr du dig inte? Nej, jag gör inte det. Du är inte trygg där ute. Jag vill inte vara trygg. Jag dör här i den här buren.